Ja men hallå eller? Är det bra med dig eller? Idag ska vi prata om aktier eller fonder. Vad bör du välja och hur ska du tänka när du väljer mellan aktier och fonder? Nu är det ju så att innan du kollar på den här videon så kan det vara bra att ta fram en kopp kaffe. Och eftersom vi är mer än 1000 prenumeranter nu så ska vi fira med en liten bulle. Den har inte jag betalat för, så bara ett krona. Innan jag har ätit upp min bulle så ska jag också presentera vinnarna. Och de vinnarna som jag har dragit är Filip Rydin, Emil, Hanna Uppström, Sibiriens soppkök, Åsa Lundgren, Dryg sjuksköterska, Karam, Julia och Ardalan. Grattis! Ni har vunnit varsin aktiebok. Ni kan kontakta mig på Instagram eller Facebook med er adress och så skickar jag ut de här böckerna till er. I dagens video så ska vi prata om aktier eller fonder. Alltså vad ska du välja när du sparar? Bör du köpa ett aktie eller bör du spara i en fond? Och ja, den största skillnaden mellan aktier och fonder, det är ju att när du köper aktier så äger du ju indirekt en del av ett företag. Och om du istället köper en fond, ja men då är det ju så att du får en del av ett gäng olika aktier. Upp till 20-50 olika företag kanske du får ifall det är så att du investerar i en fond. Men ifall du köper en aktie så är det ju bara just det företaget som du investerar i. Och om vi tänker på just det påståendet så kan du ju förstå att det är lite högre risk att investera i aktier än vad det är att investera i fonder. Och när du investerar och sparar dina pengar så är det alltid risk du måste tänka på. Hur mycket risk är du villig att ta? Genom att investera i aktier så tar du en väldigt hög risk. Och när du investerar i aktiefonder så tar du också en hög risk, men inte lika hög som om du bara hade köpt en aktie. Alltså om det företaget går dåligt så går ju hela din investering åt pipsvängen. Men om du istället köper en fond, men då sprider du ut risken bland olika företag. Och minst 16 stycken aktier får du ifall du köper en fond. Jag brukar säga att aktier passar dig som är ute efter att ta lite mer risk, som kanske vill att det ska gå upp och ner lite snabbare. Också dig som vill lägga ner lite tid på att analysera olika företag och se vilka som går bra, och du kanske tänker att det här företaget kommer förmodligen att gå bra. Du gillar att spekulera och du vill lägga lite extra tid på dina investeringar. Du kanske tycker det är roligt att investera i aktier. Du kanske tycker att det är kul att följa olika företag och gillar ekonomi och allting i allmänhet. Ja, men då kanske aktier är någonting för dig. Och haken med att istället köpa en fond då istället för aktier, du har inte lika stor chans att tjäna lika mycket pengar ifall du då köper en fond istället för aktier. Men en fond är ju kanske perfekt för dig som kanske inte orkar tänka på att sprida risken utan vill att någon annan ska sköta det åt dig istället. Och om du vill investera i aktier, ja men då är det kanske för att du vill ha lite högre avkastning. Jag köper aktier för att jag tycker det är roligt. Inte för att jag tror att jag är proffs eller att jag är bra på att analysera olika företag, utan det är lite som en hobby för mig. Det är ganska kul tycker jag att följa olika företag, hur det går för dem. Och ja, då växer ju mina sparpengar också över tid ifall det är så att företaget går bra och att jag hittar någonting som jag tror kommer gå bra. Det handlar ju om spekulation helt enkelt. Istället när du köper en fond, ja, men då lämnar du över det ansvaret till de här förvaltarna, alltså de som sköter fonden, eftersom att du tror att de är bättre på att hitta bra aktier än vad du är. Om du väljer aktier, då får du följande fördelar. 1. Du har chans att tjäna mer pengar än fonder. 2. Det kostar inga årliga avgifter eller löpande avgifter när du äger aktier. Nummer 3. Du bestämmer ju helt och hållet vilka aktier du vill investera i. När du köper fonder så kanske det är lite svårt att fundera på vad är det som faktiskt finns i den här fonden, eftersom det är ingenting som du kan kontrollera. Så är det så att du vill investera moraliskt eller etiskt eller miljövänligt eller annat, då kan du inte välja det i en fond riktigt. Det finns olika fonder som har sådana här klassificeringar, men det är ju faktiskt de som väljer vad som ska vara i fonden och inte du. Men när du köper aktier, då kan du styra det här helt själv. Nackdelar med aktier, ja men det är att det har en högre risk än fonder. Det svänger också ganska mycket upp och ner. Så är det så att du inte är bekväm med att det kanske går ner 10% på en dag eller annat, ja men då kanske du ska ha en fond istället. När du köper en fond, då är det ju så att du lämnar över ansvaret till fondförvaltaren att styra och ställa och bestämma vilka aktier som ska finnas i den här fonden. Så fonder kanske är för dig som vill lägga ner lite mindre tid på ditt sparande och bara ha ett automatiskt sparande där någon annan sköter det åt dig. Du kanske inte har lust att sitta och välja ut olika aktier och då kanske fonder passar bättre just för dig.
En typisk aktieinvesterare, ja, den sitter på nålar oftast och kollar ofta hur sparandet går varje dag. Jag är en sån som investerar i aktier, men jag tycker att det är roligt. Jag tycker om att följa börsen och hålla koll på hur investeringarna går upp och ner. Jag har inga problem med ifall att det går ner ganska mycket på en dag eller sådär, utan jag tycker det är ganska roligt att följa hur mina aktier går. Men man behöver absolut inte välja antingen eller, utan du kan ha både aktier och du kan ha fonder i ditt sparande. Jag själv, jag har både och. Jag har ungefär 80% aktier och jag har 20% aktiefonder. Det är ingen fast regel som jag har att jag har en 80-20 princip, utan det är bara någonting som jag tycker är skönt att hålla ungefär sådär. Ifall det är så att mina aktier går dåligt så går förhoppningsvis mina fonder bättre. De allra flesta, de tjänar nog mer pengar på att investera bara i fonder än aktier. Det är väldigt sällan som man ser att personer slår index. Du måste vara ganska duktig på att välja ut bra aktier ifall du vill kunna slå index. Det krävs ganska mycket tur, i alla fall över lång sikt. På kort sikt, på något år, så där, ja, men då kanske det är så att du slår index, men på lång sikt så är det väldigt sällan man gör det. Så de allra flesta tjänar faktiskt bäst på att välja en gratisfond, eller alltså en indexfond med en väldigt låg avgift. De visar över sikt att de ger ganska bra. Men om du är en sån som gillar att hålla på och pilla och investera själv och hitta olika aktier och företag och sånt, ja, men då kanske det är så att du ska investera i aktier med. Man behöver absolut inte välja, utan det går bra att faktiskt investera i både aktier och fonder. Om det är så att du är ny på att investera och du har varken eller investerat i varken aktier eller fonder, ja, men då tycker jag nog att du ska börja med en fond i alla fall. De svänger inte lika mycket som aktier gör och det är ganska lätt att komma igång och bara stoppa in en 100-lapp i en fond utan att det kostar dig någon avgift. Alltså det är ingen köpavgift och ingen säljavgift på fonder. På aktier däremot så måste du betala en fast avgift, alltså en köpavgift och en säljavgift som kallas courtage. Medan på fonder så är det en löpande avgift, alltså en årlig förvaltningsavgift som dras av på dina investeringar. Men det finns gratisfonder där ute som du kan använda dig utav, som du kan börja med ifall det är så att du är nybörjare och vill börja spara. Men då kanske det passar bra med en gratisfond. För att summera det hela, välj det som du tycker är skönast att investera i. Om det är så att du gillar lite högre risk, ja, men då kanske du ska investera i aktier. Men om det är så att du vill lägga så lite tid som möjligt, ja, men då kanske det passar bättre med att investera i fonder. Om du vill ha så låga avgifter som möjligt, välj några gratis indexfonder. Om det är så att du vill ha lite bättre koll och du vill investera i fonder som svänger mycket och har en högre risk och högre chans till att tjäna pengar, men kolla på några aktiva aktiefonder då. Det kanske passar dig bättre. Och sen så när du har lärt dig över tid, ja, men då kanske du kan gå in och testa köpa lite aktier. Det är helt upp till dig, känn efter själv, men våga investera, det är den huvudsakliga faktorn. Våga öppna ett sparande och bara börja investera, för med tid så lär du dig mer. Jag hoppas att du har fått lite mer kött på benen gällande frågan aktier eller fonder. Och tack så mycket för att du har tittat. Ger du mig en tumme upp så förstår jag att du gillar den här videon, och så hoppas jag att vi ses i nästa. Ciao!